att vi ska på ett rymdäventyr! Varför kan ingen svara på vår fråga? Säg mig, universum! Vad är meningen med livet? Killar, fort! Jag tror att någon är i behov av ett kosmiskt svar. Låt oss förklara meningen med hans ynkliga existens för honom i form av en må-bra-sång. Och en, två, tre. Om det känns att hela vardagen din är utom din kontroll, kom ihåg att i det hela spelar ditt liv ingen roll. För dig känns lövet rätt banalt, men för myran kolossalt. Svårt att vara objektiv, vi bjuder på perspektiv. Ni tror att störst av alla är planeten där ni bor, men jämfört med Neptunus så är jorden inte stor. Hallå! Ta det lugnt! För om du tror du har problem för du är tjock som en fotboll, kom ihåg att i det hela spelar ditt liv ingen roll. Solen kan vi inte slåss, för han är störst av alla oss. Men bara i vårt solsystem, för större saker finns det än Vinterdag och galaxen och hela universum sen. Alla de vi känner till är enorma emot dig och mig. Du byter liten, obetydlig, bortglömd liten fläck. På er lilla, lilla karta är du inte ens en prick. Du kanske lever 100 år på jorden, vad vet jag. Men 100 år är bara lite mera än en dag. Så om det känns som hela vardagen din är utom din kontroll, tänk att i det hela är ditt pyttelilla ynkepynke, trötta, torra, värdelösa, sega, dumma, minimala, obemärkta, meningslösa liv, inte någonting! Nu åker den! Titta! Ni ankommer nu till sektor LV426, Centrum City Östra. Wow! Eller hur? Så, vad gör vi nu? Jag har ingen aning, gubben. Kretsen? Wow, rymdbilar! Wow! De är ganska svåra att styra. Katapult! Jag vet att svaret är på väg. Snälla. Hej, rymdman. Pappa! Det är helt sjukt, Finn! Vad gör du här ute? Sväva till min grav! Skynda och rädda mig! Kan inte! Den här grejen gör som den vill. Men skojar du med mig? Nej, tyvärr. Kolla, du. Rädda den här killen. Du ser, jag flyger omkring helt planlöst. Det är inte planlöst. Jag har kopplat min vilja till universum. Hallå? Vänta. Jag har en idé. Har du? Här, ta tag i den här. Det är lugnt, du har ju handskar. Ja, just det. Hur gick det? Bra, tack pappa. Tack universum. Kaptenens logg 4-1-1-4-3-2-1-1-4-3-4-3-1. Hej, men jag är din pappa. Varför ser ni ut som luffare? Vi ska fånga rymdskurkar, grabben. Just det, vår moraliska kompass pekar inte precis åt norr. Men vi är ändå det rätta när det är dags. Nu drar vi till vårt grymma rymdäventyr med lasersvärden och den magiska rymdtrollkaren. Hej, hej. Det här är inte något sånt rymdäventyr. Det här i en långsam, tankeprovocerande resa genom kosmos. Varför vill du provocera våra tankar? Det här andra rymdäventyret låter mycket roligare. Jag vet, men det är för läskigt för mig. Som jag har lärt mig i en galax, inte långt härifrån. Nej! Jag fattar inte varför ingen träffar mig, trots att jag är så långsam och pinsam.
sen dess vill jag att rymdäventyr är lugna, metodiska och att de följer en strikt kod. Bara du kan få rymdäventyr tråkiga. Åh, tack Raven. Så snälla, sätt på er era coola sparkdräkter.